och dejta. Och det är en del för oss. Vi vill ha sexiga karar så vi kan släppa loss. Vi vill ha snygga kroppar. Ingen behöver mage nej. Nu ska vi ut och dejta på nätet varje kväll. Jag heter Ulla, är 53 och jag älskar karar med stor portmoné. Snygg ska han vara. Häftig atlet, en ung och het, en kropp perfekt, ej någon defekt. Och han ska vara en man med kvalitet. Jag heter Karin, är 44 och mina krav på karar är dyra. En marginell och snäll utan bjälle. Han sköter hushåll, städning och disk. Frukost på sängen till mig, ja visst. Och bjuder på vin till mig varje kväll. Minuters power.